Tjena allihop, jag tänkte spela in en video och blädd förklara hur man tvättar en MC. För varje gång man köper en MC så är den så smutsig som en gris. Och sen får man sitta här och lägga flera timmar på att tvätta den ordentligt. Man tvättar den en gång, sen underhåller man tvätten så att säga. Det blir inte lika jobbigt att sitta och gnugga och hålla på och greja. Och ni behöver mindre grejer sen därefter också. Kolla, allt ni behöver det är rödservetter. Det är bra om det är städservetter, de löser upp skit och sånt. På vissa ställen man kommer inte åt, det är bäst att komma åt med servetter. Sen jag rekommenderar ha en skål med vatten och en, fan heter den, pensel. Yes, vanlig yes. Den löser upp fett bäst av allt. Fälgrengöring till fälgarna, det är skitbra att ha. Vatten, jag filar så, ni kan fila vad ni vill. Eller eventuellt mer vatten. Sen en sån spruta, den underlättar som fan. Ni behöver inte ens åka till tvätten. Kan göra det hemma på parkering, vad som helst. Sen till vissa ställen, om ni har någon ställe som är väldigt smutsig. Ni vet alla vad det är och vad man köper. Så det är allt vad man behöver för att tvätta en MC. Sen det är så enkelt, man bara sprutar grejer man har. Så de låter dem lösa upp skiten. Sen tar man pensel och tvättar hela skiten. Så enkelt är det. Det är inte bara att åka till tvätten och bara spola av MC'n. Det funkar inte. Den kanske blir rent på utsidan, men det blir så jävla smutsig överallt. Så min rumpa brinner bara. Glöm inte att tvätta alla de ställena. Med penseln ni kommer ut runt allt ihop. Så glöm inte att tvätta allt runt om. Lägg en gång tid som det tar och tvätta den ordentligt. Sen blir det hur enkelt som helst. Sen kan ni spola av då och då. Då blir det enkelt att underhålla. Så är det. Lycka till. Kör försiktigt. Och tvätta er MC. Ordentligt.